Ja, god middag mina damer och herrar. Kristoffer Jarnvall, Nyhetsbyråns chefredaktör. Jag tänkte prata om polisen idag. Vi har för få poliser i Sverige, det vet vi. Och en del skämtar lite elakt om att polisen gör fel saker. Kanske de gör. Vi kanske lite väl elaka ibland när vi säger att polisen bjuder på kaffe och bullar när de egentligen borde handboja buset och låsa in dem. Ja, det är väl inte riktigt så det går till om man ska vara alldeles ärlig. Men problem har vi i alla fall och poliserna är för få. Om vi tittar på genomsnittet i EU så ligger vi på ungefär 50% av vad snittet är i EU per capita. Det vill säga vi har bara hälften så många poliser som vi borde ha. Vi har ungefär 20 000 idag. Vi borde ha 40, kanske uppåt 50. Och ännu fler tycker en del. Men så är det i alla fall minst dubbelt så många till. Regeringen och oppositionen de säger visst vi skjuter till pengar. Där är man enig. Man är kanske inte alldeles enig om summan. Men att polisen ska få mera pengar det tycker man. Nu är det väl då frågan om det här hjälper. Därför att det visar sig att en stor del av platserna på polisutbildningen står tomma. Och det beror tydligen på att de som har kapacitet att söka som polisen, de söker inte. Och de som söker till polisskolan, de har inte kapaciteten att komma in och gå vidare. Vad det kan bero på, det får man väl försöka utröna. Och det är ett problem i sig. Rikspolischefen, han har sagt så här att vi måste ha hjälp av Försvarsmakten på sikt. Och det har funnits ett motstånd mot det här, men så konstigt är det faktiskt inte, därför att i Danmark så tar polisen hjälp av Försvarsmakten till exempel när det gäller bevakningsuppdrag och annat. Men det har icke desto mindre funnits ett politiskt motstånd, inte minst från vänsterhåll, men nu börjar Socialdemokraterna ge med sig. Man talar om att polisen och Försvarsmakten kanske ändå måste börja samarbeta för att lösa de stora problem med kriminaliteten vi har i Sverige idag. Men det här är inte bara en polisfråga. Vi kan skaffa fler poliser och vi kan få dem att jaga brottslingar. Men vi måste också ha en lagstiftning som ser till att brottslingarna kan låsas in ordentligt och inte släppas efter några timmar. Finns ingen anledning att plocka en pyroman till exempel som tänder eld på bilar som man gjorde häromdagen och sedan släppa vederbörande efter ett par timmar även om han i det här fallet fortsatte misstänkt. Finns ingen anledning. Och det är den lagstiftningen som måste skärpas. Att vi skaffar fler poliser är bra, men det måste hänga ihop med lagstiftningen också, annars blir det verkningslöst. Vi återkommer i ärendet. Tack för att ni lyssnade. Ha en skön söndag. Hej.